det var Susanne här igen och välkomna till min YouTube-kanal. Är ni nya här? Hej, jag heter Susanne. Jag gör lite olika sorters videos, bland annat adventskalender-unboxings, hauls, vloggar, recensioner, testarvideos, sminkvideos, pysselvideos, sångvideos med mera. Så låter det intressant så får ni jättegärna prenumerera på min kanal så ska jag bli jätteglad. Och denna torsdag har jag tänkt att göra en ny adventskalender-unboxing. När jag var ute och shoppade idag så köpte jag då Depends adventskalender. De har två stycken. En som det är bara naglarkiv och en som det är smink och naglarkiv. Det här är den som är smink och naglarkiv. Och det är den som jag har köpt även de två föregående åren. Förra året och 2020. Så här ser den ut i år. Lite julig så det är trevligt. Om man öppnar den som en bok då. Och det är 24 dagars. Och den säljs både på Åhléns och på Kicks. Jag köpte den på Kicks. Det är där jag köpte den alla de här åren då. Sen jag började med såna här videos. Och jag kommer göra en sammanfattning i slutet sen. Det gör jag alltid. När videon kan bli lång så tar jag gärna fram någonting att dricka och äta om ni vill det. Medan ni tittar på den här videon. Och den här kostar 379 kronor. Så den har stort sett samma pris både på Kicks och på Åhléns då, oavsett vart ni vill köpa den. Så ska jag ta bort den här tejpbiten. Så kan vi börja. Och jag har alltid en pincett här ifall luckorna är knepiga öppna. Och sen har jag en korg här där jag lägger alla grejer under videons gång. Så det ska bli lättare. Så vi börjar med videon helt enkelt. Så här. Oj, jag har fel typ bitar här. Jag har lite tålamod här, det är väldigt mycket. Det är bara sådär så kanske jag kan få upp den. Aha, det var den där också. Så, då har vi löst det. Åh, vad fin! Så här ser den ut när den är öppnad helt och hållet. Jättejul och fin. Det är lite så här adventskalendern ska se ut tycker jag. Det har så lite julaktigt liksom. Tycker jag. Jag vet inte vad ni tycker men. Då börjar vi med lucka nummer 1 då. Såklart. Var är den då? Lucka nummer 1. 2 har vi där. 1. Det här är nog 1 tror jag. Ja. 1 har vi här uppe i hörnet här. Jag har en nere på bordet här bara. Det ska bli lite lättare att öppna. Så ska vi se. I luckan nummer 1 så har vi någon form av glitter. Jag vet inte exakt vad man ska ha till naglarna då eller någonting. Glitter. Luckan nummer 2. Det här borta. I luckan nummer 2, då har vi nagellack, det första nagellacket. Och det är en fin mörk röd. Vi får se om jag ger bort någonting från den här kalendern eller inte. Det beror på. Finns det någonting som jag inte vill använda eller vill ha så ger jag bort det såklart. Nu kommer 3 har vi här borta på toppen av ena granen här. Performeringen är lite kröd sådär, men ja, det ska nog gå bra det här. Oj. Lucka nummer 3. Här har vi första sminkprodukten. Oj, någonting här så det är riktigt ska komma fram här. Men ja. Jag gillar inte riktigt det här att vissa har plast i kalendern, men. Och det här är nog ett läppglans skulle jag tro. Det här kommer jag nog förmodligen ge bort för det är rosa så att
Jag gillar inte rosorna. Men det är en av de få färger som jag gillar. Så att det var ju lucka nummer 3. Lucka nummer 4. Nu har vi här längre ner här. En av julkulorna här. Jag kanske inte tar upp den ändå varenda gång. Som ni vet. Hoppas att det är okej. Nu ska vi se. I lucka nummer 4. Så har vi. Ska vi se. Jag vet inte exakt vad det här är. Men jag tror att det här är någon form av. Lös ögonskugga eller någonting. Jag är inte säker men. Det var lucka nummer 4. Lucka nummer 5 har vi här uppe. Ska vi se. Okej, okay. Lucka nummer 5. Jag vet inte, det här är nog inte det som ska vara där. Men, ja, ta runt lite grejerna här. Nå löst glitter tror jag. Ja. Okej. Okay. Lucka nummer 6. Då har vi här i mitten en smal lucka. Nu ska vi se. Lucka nummer 6 så har vi. Det här är nog några stenar man ska ha till naglarna tror jag. Lucka nummer 7, då har vi här uppe. Lucka nummer 7. Vad trevligt, nu har vi tinnaglack, det tycker jag lite bättre om. Ska vi se. Oj, den var ganska lik den förra färgen. Det är lite synd, men ja. En till form av röd, väldigt liten andra tycker jag. Det hade kanske varit bättre med en annan färg. Men i alla fall, ja. Ja. Det löser sig. Det är det. Lucka nummer 8 har vi här nere i hörnet här. Okej. Nu ska vi se. Lucka nummer 8 så har vi något till läppglans. Det här kanske är nog mer av min färg, kanske. Någon beige-aktig. Nude. Den får bättre än rosa i alla fall, enligt mig i alla fall. Lucka nummer 9 har vi här typ i, vad ska man säga, mot mitten typ. Med en smal lucka. Ja, tinnaglack. Ljus. Pastellgul. Ser man en fin färg? Det var en bra lucka. Nummer 10 har vi här borta. Under snöflingan här. Man får i alla fall 5 av 5 i betyg i design i alla fall. Nu ska jag säga här. Läppglans. I en sån här liten burk typ. Lucka nummer 11 har vi här i mitten. Vid ja, bilden av en present. Det ska vi föreställa en julklapp då antar jag. Lucka nummer 11 har vi. Jag tror det är en singelögonskugga det här. Den är relativt lätt att få ut i alla fall från. Vilket är ju bra. Ska vi se. Kan vi öppna och visa lite bättre. Ja. Ja det gick inte men ja. Fast ni ser i alla fall. Väldigt ljus. Lucka nummer 12 ska vi ha nu. Var är du då? 13.
13, 14, 15, 16. Det är 12. I hörnet här, vid granarna på den ena sidan. Och det fick lite blippor på den här också. Ah, nu förstår jag. Det är de här navelstickarna som ska vara där, tror jag. Ja, de har åkt runt här. Men jag visar dem sen då. De har åkt runt här. Okej, lucka nummer 13 har vi här borta. Nummer 13 har vi en till naglax, så det var ju trevligt. Åh, lite metallic. Guldaktigt typ. Det var en fin färg. Nummer 14, här borta. Där har vi den där. Här har det här är de här stickorna som skulle vara i nummer 13. Ja, så visar jag lite snabbt där. Lucka nummer 14 så har vi till nagellack. Också lite så här metallic. Jag ser inte riktigt vad det är för färg, men grått typ. Jag är färgblind, så vissa färger är lite svårt för mig att se. Så, att, så om ni undrar. 15 är precis nedanför. Okej, nummer 15 så har vi en mini ögonskuggupalett kan man säga. Nummer 16 har vi precis den här först, den var ganska lätt att hitta. Det var bra. Och nummer 16 så har vi, ska vi se, en penna. Jag vet inte riktigt exakt. Nej men gud. Så. Nu ska vi se här. Är det en... Ja, det här är nog en läpppenna. Så ser den ut. Inte riktigt. Min färg tror jag, med rosa så kommer jag nog ge bort den. Ja, nu ser den här färgen här. Lucka nummer 17 ska vi ha nu. Den är här borta på andra sidan. Ska vi se här. Lucka nummer 17. Jag tror att det är, ja, det är också en ögonskugga liksom på rätt fastän och då är de liksom lite mer smala istället. Ser ut så. Nummer 18 är snett nedanför. Nummer 18 så har vi en typ glittrig läppglans i en sån här liten burk. 19 ska vi ha nu. Det är lite längre upp här. Där. Nu ska vi se här. Oj. Så. Vi får vi upp här. 19 har vi en till singelögonskugga. Så väldigt ljus, nästan vit nästan. Nu ska vi ha lucka nummer 20, den är här borta, en smal, förmodligen säkert en eyeliner eller något liknande.
Jag är ganska säker på att det här är en eyeliner. Ska vi se. Japp, det var det. Jag gissar rätt. En svart är nog förmodligen. Skulle jag tro. Ska vi se. Ja. Ser ganska svart ut. Look nummer 21 ska vi ha. Den är längre ner här. Det gick ganska snabbt här ändå. Det är så olika här med sådana här adventskalendrar, hur lång tid det tar att öppna dem. En glitter igen. Jag vet inte om jag har så jättestor nytta av det här, men ja. Lila färg. Nu har vi bara tre luckor kvar. Nummer 22. En liten fyrkantig lucka. Glitter fast i burk. Kron nummer 23. Nummer 23 där nere. Nummer 23, vad bra. Nu har vi till nagellack här. Lite så här ljusbrunt nude. Så det var ju fint. Kommer jag absolut behålla förmodligen. Och sen lucka nummer 24 då. Vi är på den sista luckan här. Och i lucka nummer 24 har vi rouge. En sak som jag tycker är lite dumt. Istället för de här glitter så hade det varit bättre med trevligare att ha fått till exempel en highlighter eller någonting istället. Men i alla fall, det är det sista vi får. En rouge. Nu ska jag göra en liten sammanfattning här. Och sen kommer jag också ge betyg också. Vad jag tycker om den här kalendern. Vi fick då en eyeliner. En läpppenna. Typ tre glitter i olika liksom förpackningar. Någon form av stenar till naglarna. Nagelklistermärken. Två sorts av läppglans i burk. Två form av läppglans typ i liksom mera sån här stav som man doppar liksom. Två stycken singelögonskuggor. Det här är också jag har ingen aning om det här, men jag tror att det här är någon form av ögonskugga också. Sen två stycken små liksom minipaletter ögonskuggor. En rouge. Sorry, en glitter till. Egentligen fyra glitter då. Och sen sex stycken nagellack. De här två färgerna är lite väl lika varandra tycker jag. Men ja. Så att, vad jag tycker om den här kalendern, ja det, alltså den kostar ju nästan 400 spänn, så att man tycker liksom att man kan göra lite förbättringar kanske ändå. Kan jag ju tycka. Men till exempel istället för liksom det här glitter så kan man ha lagt in en highlight till exempel. Kom in mascara med liksom och ja
lite sånt där. Så i betyg så får den här en, ja, den är helt okej. Men då tycker jag nästan lite bättre om Niveas, tror jag. Eller ja, på sätt och vis. Av 5 möjliga så får den en 3 av 5. Den är helt okej, som sagt. Men, ja, vissa saker kommer jag förmodligen ge bort. Och vissa saker kommer jag behålla förmodligen från den här kalendern. Så tycker ni om den här videon, så tryck gärna då tummen upp. Kommentera snällt här nedanför. Tack så hemskt mycket för att ni tittade. Och glöm inte att sprid kärlek och inte hat. Och tryck på notisklockan här nedanför, så får ni en notifikation varje gång jag lägger upp en ny video på min YouTube-kanal. Så ni inte missar något roligt och intressant. Fortsätt gärna att hålla avstånd. Tätta händerna noga ofta. Eller ta handsprit om inte möjligt att tätta händerna. Bär gärna munskydd om ni vill det. Och följ mig jättegärna även på Instagram och TikTok. Jag skriver i beskrivningen varje video här på YouTube vad jag heter på de sociala medierna, så ni lätt kan hitta mig där. Där uppdaterar jag varje dag. Här på YouTube uppdaterar jag varje vecka. Så syns vi igen på tisdag i nästa vecka med en ny video. Och glöm inte heller att ni är fantastiska, underbara, fina människor som jag älskar jättemycket. Jag uppskattar all kärlek och allt stöd jag får ifrån er, som alltid. Så syns vi snart igen, helt enkelt. Hej då!